väldigt söt. Här kan jag få spöt.
större!
innanför konerna här. Skrittar innanför konerna. Kan man skritta så att den skrittar runt på en stor golf på insidan av konerna. Och ni andra gör en liten halvhalt, så kommer vi fram i vänster galopp. Ja, fram i vänster galopp. Ja, Vilma. Ja. Bromsa upp, fånga upp stegen, Vilma och Amanda. Bromsa upp, ta små steg. Och så fattar ni galopp och explodera lite när ni fattar galoppen. Bra Vilma, och den fram. Ja. Ja. Sakta av sitt skritt igen. Små steg. Våga sitt kvar Vilma så du inte kastar dig framåt. För då tappar du också kontakten i tygen. Du måste ha kontakt i tygen genom hela fattningen. Ja, kommer fram i vänster galopp. Bra Amanda, fast det var fel men det var en jättebra fattning. Ja, bromsa upp lite höger tygen. Ja, och så. Såja, rätt. Rör sig, bromsa lite i höger tygen. Sen små kram. Samtidigt som du driver med innerskänken. Små kram. Ja, Vilma. Bra Amanda, nu är det rätt. Och vi kan sakta av till skritt. Så byter vi plats med Alice och Alicia. Det är varmt idag. Ja. Ja, är ni redo? Kommer vi fram i vänster galopp. Det är jättesvettigt. Ja, då är det dags för lite höger galopp. Det är hon bra på. Okej. Små steg. Känn att ni har kontakt i tygen. Och så kommer vi fram i höger galopp. Sitt kvar Vilma.
och igen. Bromsa upp och driv. Såja, snyggt. Ja, efter. Och vi saktar av. Fram och till. Grip. Mjuka armar. Ja, det var bra ja. Och ja, kontakt i tygen vill man. Får inte rinna iväg i sin jättestora trav här. Kommer vi fram i höger galopp. Ja, jättebra. Ja. Ja, börja om från början bara. Och flyg till. Bra. Ja, och riv igenom. Plats igen. Vi kan sagt oss till skrift lite. Men det sista kraven vet jag att han borde. Den är gamla lektrappen. Okej, är ni redo? Ja. Ja, så kommer vi fram i höger galopp. Galoppen. Ja,
nu varv det blir en vänsterbåge. Då får ni rida ner 2 gånger, fortsätta rida lätt. Så att ni sitter ner på hästens höger kant. Det står i marken. Precis Alice. Noggrann väg efter, gå inte om på ruta i vägen. Glöm inte skrika av brotten! Och så galopp! Ja, slita bra här och var noga med det. Och noga med vägen, Alicia. Noga med vägen.
Förra veckan och galopperade Vilma. Bromsa upp, bromsa upp. Sen får ni inte ta för stora steg. Bromsa upp, bromsa upp. Bromsa upp. Sitter du kvar nu? Och med högerskänkel, högerskänkel, högerskänkel. Kvar! Och så behöver du dig. Tjock! Ja! Så ni får jobba lite med skänken så att ni formar hästarna ordentligt. Jag behöver dutta in så jag behöver bara dutta så galopperar hon. Jag hör lite. Jag behöver bara dutta så galopperar hon. Hon vet att hon galopperar. Ja, Alicia. Håll ut vägen bara. Ja, glöm inte skriften, Alicia. Skrift. Högerskänkel, högerskänkel.